Och här alltså Helene Lindholm, filmens producent, och Lisa Skan, regissör till filmen. Nu när man såg trailern, jag har ju sett filmen flera gånger, men när man såg trailern så blev man lite såhär, vad exakt är det den handlar om? Den behandlar ju många olika ämnen, makt, balans, sexualitet, vänskap. Kan du berätta lite, vad är det här för sorts film? Har du inte läst tidningen? Jag har både läst tidningen och sett film. Det, vi säger att den är en modern western om makt, sex och djur. Och vad är det du ville undersöka med den här filmen? Jag skrev ett manus tillsammans med Josefin Adolfsson, och det vi började med var väl att försöka eliminera all form av skuld och skram i våran kropp, och sen försökte vi berätta om hur makt och sex är en del av alla möten mellan människor. Det är en stor pretension, jag tycker ni har lyckats väldigt bra. Filmen man såg här på slutet i trailern och de olika priserna, alltså, det var ofta en fantastisk runda på de internationella och nationella festivalerna, vunnit pris bland annat i Göteborg, Berlin och Tribeca. Och jag antar att du har varit med om Transylvanien. Jag antar att du har varit med om mycket under den här resan. Vad är det märkligaste du har varit med om? Det märkliga är väl att det märkliga blir normalt, kan man säga. Till exempel att stå här och att stå och viska med Robert De Niro medan man blir så här fotograferad av ett på Tribeca, hav. Antar jag. Ja. Nej, men, så det alltid är helt normalt nu. Ja, allting är normalt. Filmen gjordes ju, det är den sista filmen i det här Rookie-projektet som var ett samarbete mellan Film i Väst, Svenska Filminstitutet och Sveriges Television. Hur kom du in i det här projektet? Hur var det att göra en film med de begränsningar som fanns inom det? Alltså det var att man, ja det vet väl alla här, men man fick 10 miljoner. Liksom. Lisa och jag hade haft en dialog om idéer och projekt ett par år innan, och så kom fröet i apelyckan upp idén. Lisa pratade om det, att hon ville skriva manus tillsammans med Josefin Adolfsson. Jag tyckte det var en otroligt spännande tematik. Och även om manuset var långt ifrån klart så fanns det fanns några scener som visserligen inte är med i filmen nu, men var väldigt gripande. Och ja, jag vill självklart vara med här. Och avgörande är ju då att André Östlund tog beslutet att det var vi som var skulle konsulent, få göra, som var konsulent. Och trodde på projektet och på konstellationen av Lisa, Josefin och mig. Så vi utvecklade projektet i 2 år då innan inspelningen 2010 förra sommaren. Mm. Och nu har den ju haft en helt fantastisk framgång på festivalen. Hur ser dina förväntningar ut nu inför den svenska premiären 2 september? Jag är naturligtvis ödmjuk, men jag har förhoppningar naturligtvis. Då önskar jag lycka till och stort tack.